Idag tänkte jag visa hur man gör en maltser som det där var ett exempel på. En bra maltser kan dyrka upp även den mest täta försvar. Så det är en viktig kombination att träna på, även om det kanske inte ser ut så att det var så mycket som en kombination eftersom man inte spelar till någon annan gubbe. Vilket gör att många kanske inte vill träna på den så mycket för den är lite tråkig. Men att göra en riktigt bra maltser är inte helt enkelt. Det finns lite olika sätt att göra maltser på. De flesta bygger på, eller för att det ska vara en maltser så ska det egentligen inte vara ett skott som man skjuter, utan man ska mer bara lägga in den pucken i första stolpen. Så där är någonting. Jag brukar göra maltser att jag, som så att jag lägger upp pucken på klacken, så kallat Edvaläge. Så jag kan föra center framåt och pucken nästan mitt på spåret. Jag har klubban lite grann så att den sticker ut mot kanten. Jag sticker lite framåt. Och för att testa att man har den lagd på rätt sätt, att man kan ha pucken vid blå linjen och spela in till centern. Och då ska passen gå lite snett bakåt. Det kan vara ett bra inspel att träna till att spela till centern också. Den kan man träna på först, har ett bra centerinspel. Och det är ungefär den hårdheten på passet också som själva mallsetskåpen ska vara sen också. Så det är inte hårdare än så. Skillnaden är att när jag går fram med spelaren så kommer framåtrörelsen på höger yttern göra att pucken inte går snett bakåt när jag vinklar in den, utan snarare lite framåt. När man tränar mallset så är, kommer det onikligen hända på att man lägger den i burgaveln. Och att passen kanske går lite snett bakåt och ibland att den går bakom målvakten till och med. Det blir målet. Om man istället har svårt att lägga pucken på klacken så, och inte trivs med riktigt det läget, så går det att göra alltså även den där pucken på klykan då, som kanske är mer vanligt för speciellt nybörjare. Man har pucken här ute. Då måste man göra pass, man då passar in till centern eller mot mål, så kommer pucken gå mer snett framåt. Så får man göra vidrörelsen lite högre upp. Kanske här redan måste man börja vinkla högre. Vilket gör att vinkeln blir lite mindre, men funkar bra det också. Om du har pucken på klacken så kan du gå ända ner hit nästan innan du lägger in den. Fast det är svårt att göra stillastående eftersom man behöver framåtrörelsen. En riktigt bra maltser i min värld ska man kunna sätta även om målvakten står, målvakten ryggen utåt, täcker stolpen och backen spelar ut, står här nere någonstans. Ska man kunna sätta den under. Kanske inte varje gång. När man så tränar maltser så det är viktigt att försöka hitta den här rätta känslan om hur hårt fram man ska gå med högerytten och när man ska släppa pucken. Det är bara att stå och nöta. När man sen spelar en riktig match, och för att kunna använda maltser för att dyrka upp motståndets försvar, så det är många som står och täcker första stolpen med målvakten och backen täcker ganska aggressivt där uppe. Och då vill man gärna kanske försöka göra en skyffel under backen först. Motståndaren är ofta beredd på det där och kastar sig ganska snabbt över målvakten i mitten. Och det är något man ska tänka på, att även när du står och täcker det, så om du märker att motståndaren har en målvakt som gärna rycker in mot mitten, att dra iväg en malts även fast han står och täcker det nu. Eftersom det inte går så hårt så en perfekt malts kommer precis när motståndaren flyttar bort målvakten. Ja, det är lite svårt att visa här kanske. Men. Och det kan vara ganska retfullt. Och
När man väl åker på en sån där, så nästa anfall, även om du sätter den, så om de här motståndarna försöker med alltså, så kommer målvakten antagligen få lite mer fastklistrad stopp nästa gång man kan dra på en bra skyffel i bortre. Tänk också på att försöka variera tempot med hur du rör högerytten så att det inte alltid går lika fort innan du gör din avslut. Så att du kan pröva att tjuvrycka, stanna upp en sekund och sen kanske försöka lägga in den. Det är lite svårare att göra om alltså, tycker jag, om man redan är väldigt långt framme, för då går passen lite mer bakåt för mig då. Det går. Träna. När du lärt dig att både spela in till centern, sätta en skyffel i bortre och att göra en maltser från samma utgångsläge, då har du ett väldigt bra anfallsvapen som kommer väldigt, väldigt långt med. Lycka till!